Det är vår i Sydafrika och redan mycket varmt. Det har inte regnat här på 8 månader och dessutom är torrperioden i antågande. För djuren innebär det en daglig kamp om de knappa tillgångar som står till buds. Den som inte är tillräckligt stark möter snart sitt öde. Inte långt därifrån ligger en gammal och övergiven gård. Gården, som är från 1897, ska befolkas med människor från nordliga breddgrader. Och förutsättningarna för dessa blir de samma som för djuren. För att överleva måste de samarbeta samtidigt som de är varandras fiender. I kampen om 500 000 kronor. Jag heter Max och är nyss fyllda 29 år. Jag är en person som älskar att vinna. Det är bara så här, jag är helt inställd, fokuserad på tävling när det väl gäller. Att klara sig på farmen här, det tror jag kommer att klara mig jäkligt bra. Jag känner att jag finns ändå så, kanske som någonting som de andra inte har i gruppen. Och det kan vara allt ifrån att ja, för exempel stå och laga mat vid spisen som alla andra damer eller tjejer gör jämt. Och tillföra något till gruppen. Och framförallt göra så att de i gruppen blir beroende av mig. Om vi hinner få en kulka. Ja. Och strutsa och strutsa. Så här små. Här i slaktan vi har en jävla hund. Jag heter Pia Flodner och är 29 år. Jag har ingen vana av farmliv eller djur. Men jag är jätteduktig på att ta tag i grejer och göra saker, få det gjort och anser mig själv vara mycket äventyrslusten. Alltid redo för nya grejer, väldigt impulsiv.
Så frågan är om det här var så himla genomtänkt, men det ska bli en jättekul grej. Jag vet att jag kommer att klara det. Jag heter Torsten Klang, kommer från Helsingborg. Jag är 58 år gammal. Ja, alltså det bästa som jag ser med farmen är ju att jag ska göra allt som står i min makt för att det ska bli en bra farmer. Jag blev så lycklig nu när jag såg att en tjej är med. Va? Hon har nämligen lovat att tvätta mina kläder, för det har jag aldrig gjort någon gång. Va? För det har jag ju en fru hemma som gör det. Jag heter Bobo, jag är 42, fyller faktiskt snart 43. Det problemet som jag kan ha emot mig, det är att när folk står och kliar sig i huvudet och inte vet vad de ska göra, så kommer jag ta över och tala om, ja men nu gör vi det här, för att jag kan vara på det sättet, gärna ta över, för att jag vill inte stå och titta bara och ingenting händer. Sen är det så att jag har faktiskt min fru här, och det kan ju vara en nackdel, för att folk tycker att vi redan har bildat en pakt. De vill rösta ut någon av oss så fort som möjligt, vilket jag absolut hoppas att de inte gör. Det är det jordgubb eller? Ja. Persika tror jag. Ja, men persika är gott. Tycker du om? Men vad kör du på mascara? Är det Max Factor eller? Nej. Jag brukar köra lite häl så här, men jag ska inte ta med din. Det tar vi sen när ni går till strutsarna imorgon. Strutsarna imorgon tar vi lite mascara. Välkomna till Afrika. Har resan varit jobbig? Ja. Varm och lång. Varm och lång. Ja, det kommer sannoliken att bli riktigt spännande och riktigt roligt. Men ni ska också vara beredda på att det kommer bli tufft. Det här blir tuffaste farmen hittills. Tveklöst. Redan idag börjar tävlingen. Kampen om vem som ska vinna farmen och 500 000 kronor. Det är väl därför ni är här allihopa. Jag vill att den äldsta i gruppen och den yngsta i gruppen, det vill säga Torsten och Frida, kommer fram till mig. Ni ska få ett uppdrag. Mm. Det här brevet ska ni läsa upp för de andra när ni kommer fram till farmen. Där finns lite instruktioner. Farmen ligger däråt. Det är bara att följa rälsen så kommer ni fram till slut. Jaha. Okay. Lycka till så ses vi ikväll. Ja.